Det har varit lyssnare som har väntat på det här och som har efterfrågat det här, Biro. Ja. Vad är det du ska göra? Här sitter man dagarna ända och arbetar med svensk fotboll. Alltså du vet, från tidig morgon till sen kväll. Och det folk har rasat om det är att de vill höra dig dra Göteborgsvitsar. För dig. Exakt. Det är ett succékoncept som vi inte kan motstå helt enkelt. Ja, det är riktigt. Och succékoncept ska man ju vara där då. Då börjar vi då. Ordvitsar med Henke och Biro. Ja. När kocken hade begått ett brott hamnade han i... Fänkål. Rätten. Ja. Mjuk start. Ja, men den var smooth. Så det var en fin start. Hur vet du att gäddan vägde 10 kilo? Den låg lapp på vågen. Ja, men det är nära. Det är ju samma skämt i alla fall. Ja, jag är på gång. Hur det kommer i våg just då? Nej, det kommer en våg. Ja, vågen. Ja. Du fattade inte själv att du drog vågen. Nej, vad fan. Jag hade ingen koll. Jag tänkte att det var någon någonting. Ja, jag fattar det fortfarande. Du sa vågen. Väger vågen. Ja. Kommer på en våg. Och den var att det var kommer en våg. Fan vad löv så jävla mycket mjäll jag har. Ja. Olle ville köpa en fönsterruta. Vill ni ha den inslagen? Nej tack. En sådan har jag ju redan. Ja. Den hade varit roligare om det inte var sista nästan. Varför det? Det är ju då det är poängen kvar. Vill ha den inslagen? Stopp. Nästa gång ska jag bara skriva dem här istället för att svara på dem. Ja. Kan man kalla hästskor för gångjärn? Ja, det är det ju. Gångjärn. Det var bra faktiskt. Ja. Får jag låna din båt? Det fålar du. Nej, den är upptagen. Hur då? Den är upptagen, båten. Med vad? Man tar ju upp båten. Ja, man tar upp det. Just. Nu fattar jag. Fan vad seg jag är då. Ja, 2+. Har du hört om älgen som tvättade sig och blev ren? Ja, den har jag faktiskt hört. Ja, det har jag gjort. Ja, jag har gjort, ja. Med HJ. Många vilda gissningar där. Ja, bra. Det var så där. Men gjort det var kul. Men tog riktigt tid bara. Varför är det så jävla sek? Har inte vatten med. Blir du inte trött av att spela schack? Jag blir helt matt. Bra! Ja, den tog han. About time. Får man blanda ihop juridik och idrott? Ja, i dagar som dessa får man det. Ja, för det blir ju lagidrott. Föll sådär va? Från vilken stad kommer fågelinfluensan ifrån? Tokyo. Ja, men det brukar alltid vara som man fattar efteråt. Härnösand. Härnösand. Fan vad bra. Det var bra. Den var ju lite långsint men bra. Ja. Orienteringen är en ofri sport. Vad pratar du om? Det är ju kontroller överallt. Ofri kontroller. Ja. Det var dålig. Ja, den var dålig. Jag hatar orientering. Blev du glad då du kom in på elprogrammet? Jag kom in på vad för något? Elprogrammet. Jävla långsamt. Ja, det slog gnistor. Typ. Eller? Ja, typ. Fast en volt. Ja, jag gjorde en volt. Ja. Fan, det var inte kul. Leta långt ner på med, alltså. Det var inte kul för kannibalen som kom för sent till middagen. Han fick kalla handen. Du tycker ju det är roligare. Nej, det är 2+. Alltså, jag vet ju inte dem själv innan jag läser dem. Det är det som är grejen. Nej, alltså du får dem också. Du får, okay. Ja, du. Har du inte alltid velat bli brandman? Oh yes.
Hur gick det med fystestet? Jesper Janssons. Jag gick upp i rök. Drömmen alltså. Ja, jag förstår. 2+. Fan vad usla de är idag. Har du lockat hår? Ja, det går i vågor. Självfallet. Det finns en frisör faktiskt på Södermalm som heter Självfallet. Hur gick det med pokerspelandet igår? Ja, jag höll masken. Ja, dåligt. Först fick jag spader, sen blev jag helt knäckt. Lite bra ändå. Ja, det är för fan vad dåligt. Har du en pool hemma? Ja, det har jag. Nej, men jag har en damm under sängen. Man får ställa någon till svars för de här. Det här är ju sopigt alltså. Jävlar vad grappar man borde ha haft helt iser för att lassa loss på de här alltså. Det där stearinet där borta, du vet, det brinner lite dåligt. Ja, okej. Okay. Ja, den ser lite vek ut. Ja, för det är en vekebå. 20 dåliga ordvitsar. Ja. Okej, okay, vi måste avsluta med en bra. Ja. Var det 20 stycken? Det var 2 bra va? Fan, det här är flera som jag ringde. Det här är exklusivt för Patreon. Det. Hänger du med och snor äpplen? Nej, jag pallar inte. Ja, den är bra. Den var bra. Tack för oss. Ja, tack ska du ha. Hej.